Hej och välkomna till NTD Nyheter. Jag heter Dan Alfjorden. Här är våra rubriker. 150 000 röster från presidentvalet 2020 i USA är inte knutna till en giltig adress. Representanthuset inleder en undersökning angående Bidens hantering av sekretessbelagda dokument. Musk tillkännager ny Twitter-policy. Rapport om 248 miljoner covidfall på 20 dagar i Kina. En övervakningsgrupp säger att över 150 000 röster från Wisconsin i presidentvalet 2020 inte kan kopplas till en giltig adress. Gruppen säger att detta lätt skulle kunna förändra resultatet i Wisconsin. En organisation som bevakar valintegriteten i Wisconsin, Election Watch, säger att de har hittat 45 000 fall med personer som bodde utanför delstaten och ytterligare 107 000 fall med väljare som flyttat till en annan adress inom delstaten och röstade i en annan jurisdiktion än den där de är bosatta. Gruppen säger att detta är olagligt i delstaten Wisconsin och citat: "Det finns över 150 000 röster i presidentvalet 2020 som inte kan knytas till en giltig adress. Även om det kan finnas en rimlig förklaring till de flesta av dessa, så är antalet så stort att om bara 2 av 10 var avsiktligt falska röster så var det tillräckligt för att göra Biden till vinnare i valet." Jacob Aldridge, en 27-åring som tidigare bodde i Wisconsin och nu bor i Tennessee, är ett exempel på detta. Han säger: "Jag blev upprörd när jag fick reda på att Wisconsins statliga röstlängd visar att jag röstade personligen i vallokalen den 3 november 2020. Trots att jag bor, var registrerad och röstade i Tennessee, jag var inte i Wisconsin den dagen." Han säger att det hela får det att se ut som att hans röst inte betyder något och att röstningssystemet måste åtgärdas. Jacobs mamma, Sandy Aldridge, säger att hon kontrollerade röstlängderna i sin tidigare hemstad efter att ha fått reda på att det fanns över 7 miljoner registrerade väljare i Wisconsin, en delstat med en total befolkning på mindre än 6 miljoner. Hon ska sedan ha hittat sin sons namn i röstlängden och försåg Epoch Times med listan från röstlängden, så som den såg ut i augusti 2021, som bevis. Administratören i det aktuella countyt säger dock att det inte finns några uppgifter om att Jacob Aldridge röstade i presidentvalet 2020. Election Watch säger att de tror att röstlängden har ändrats och att de har för avsikt att lämna in ett formellt klagomål om Aldridge-incidenten. Wisconsins valmyndighet svarade inte omedelbart på en begäran om en kommentar. Över 400 personer har gripits efter att regeringsbyggnader har blivit utsatta för intrång och attacker under förra helgen i Brasilien. Bland dessa finns landets kongress, högsta domstolen och presidentpalatset i huvudstaden Brasilia. Detta sker en vecka efter president Lula da Silvas installation. Vi får en analys av händelsen. NTDs Jane Werrell talade med chefredaktören för Epoch Times i Brasilien. Hi Marcos, thanks for joining us. So as we've seen, supporters of former Brazilian president Bolsonaro breached the buildings of Brazil's Congress, and it seems reminiscent of what happened on January 6, 2021 in Washington DC, where Trump supporters breached the Capitol building. What are the parallels here in your view? I mean, the parallels are many. They didn't just breach Brazil's Congress buildings. They breached the Supreme Court and the Presidential Palace, equivalent to the Supreme Court and the White House in the US. So there's a lot of parallels to be drawn. First of all, these protesters, one of the parallels that can be drawn is that many said Antifa and other left-wing organizations might have infiltrated protesters to cause vandalism. And I've been talking directly to protest sources, to organizers of the protests in southern Brazil, and what they tell me is that they intended to go there peacefully, but infiltrated people have led the more radicalized protesters to invade and do acts of vandalism. It's still being investigated. I can't confirm if that was the case, but that's what the protest organizers are saying about the violence. Now, another parallel I think it's worth drawing is that after January 6th, U.S. justice, especially the Democrat Party in Congress, did try to get Trump associated to it and did try to indict Trump or try to get him not to run in 2024. And what we've seen so far is that Lula has already talked about Bolsonaro being allegedly involved, has blamed him for part of what happened. And I think we are likely to see the local left wing trying to stop Jair Bolsonaro from running to re-election
in 2024. I think those are some of the parallels there. What I think it's most concerning is the fact that this episode might be used to disenfranchise the whole of the Brazilian right wing, which already has moderates after this basically fleeing from that position. Well, for President Lula da Silva, what kind of challenges lie ahead for him? I mean, the challenges are huge. About half of the population didn't vote for him. It was a razor-thin victory for him on the second round on October 30th. And a large part of the opposition feel the elections were not legitimate. Let's not forget Lula had been convicted on corruption and money laundering charges. And he was released by a Supreme Court justice nominated by the Workers' Party, Edson Fachin. And this Supreme Court justice used to be a Workers' Party activist before he went into the Supreme Court. This was the man who got Lula out of jail, not on the merits of the accusations, but on procedural grounds, that the process didn't get to do, wasn't conducted in the way that it should. So a lot of people feel that him even running wasn't legitimate. And I think the main challenge to lie ahead is how is he going to get his government to be able to proceed without having to resort to authoritarian law enforcement, because the protesters do not seem to be willing to give in. Very, very hard situation for his administration right now. Well, Marcos Schottges, editor-in-chief of Epoch Times Brazil, thank you very much. Thank you so much for having me, Jane. Representanthusets tillsynskommitté har inlett en utredning av president Biden. Det handlar om hanteringen av sekretessbelagda dokument från hans tid som vicepresident. They found some documents in a box in a locked cabinet. Det känsliga materialet hittades hos en tankesmedjas kontor som Biden en gång använde i Washington DC. Kongressledamoten James Comer har några krav på Vita huset och National Archives and Records Administration. Han vill ha dokument och information om hur de hanterar Bidens hemliga dokumentförråd. Kongressledamoten Warren Davidson vill se en rättvis process. I do look forward to seeing how it's resolved, and I hope we have a clear, even standard that is broadly perceived by the public to be even-handed as well. Samtidigt kritiserade kongressledamoten Don Bacon från Nebraska Biden-administrationen och antydde en dubbelmoral. Living in a glass house, don't be throwing stones, right? Bacon säger att husrannsakan i den före detta presidenten Donald Trumps bostad Mar-a-Lago i höstas var överdriven. I think when you're going to do that to an ex-president, you've got to be very careful. Den tidigare amerikanska advokaten Paul Charlton säger att Bidens avsikter när det gäller dokumenten kommer att spela en viktig roll. Then Vice President Biden, current President Biden, know what he was doing was in violation of the law. Han säger att sådant material ska ha en öppen loggbok. There is supposed to be a very clear chain of custody. De sekretessbelagda dokumenten hittades den 2 november 2022, bara några dagar innan mellanårsvalet. Men allmänheten informerades inte om att detta material fanns förrän den 9 januari, 2 månader efter att valet ägt rum. När det gäller vad dokumenten handlar om säger Biden att han inte har en aning. But I don't know what's in the documents. My lawyers have not suggested I ask what documents they were. Comer begärde att alla dokument skulle hämtas från Bidens personliga kontor på Penn Biden Center. Han kräver också ut alla interna dokument och meddelanden om det återvunna materialet. På motsatta sidan kritiserade Kaliforniens demokratiska kongressledamot Pete Aguilar GOP:s verksamhet och sa att de gjorde det till en icke-fråga om Trump hade hemligstämplade dokument. This is Republican hypocrisy at its finest. Comer kräver också en lista över alla personer som hade tillgång till Bidens personliga kontor på tankesmedjan. Ytterligare hemligstämplat material rapporteras ha hittats av president Bidens medhjälpare i Bidens garage i Wilmington i Delaware, vilket Biden själv bekräftade den 12 december. Och nu mer om president Biden som besökte gränsen mellan USA och Mexiko den 8 januari. Han flög till El Paso i Texas där han välkomnades av guvernör Greg Abbott. Abbott mötte Biden när han steg av planet och överlämnade ett brev till honom. Detta är Bidens första besök vid den södra gränsen sedan han tillträdde som president. Texas guvernör Greg Abbott inledde sitt brev med att säga: "Ditt besök vid vår södra gräns mot Mexiko idag är 20 miljarder dollar för lite och 2 år för sent." Hans hårda ord till presidenten slutar inte där. Texas guvernör kallade resan för ett fototillfälle och en låtsaslek i en noggrant iscensatt version av El Paso.
Han säger att staden skyndade sig att avlägsna illegala invandrare och migrantlägren i de centrala delarna inför besöket. Och att hans resa kringgår de platser där den illegala massinvandringen sker. Han undviker också de tusentals markägare vars liv enligt honom har förstörts av Bidens gränspolitik. Abbott sa till Biden att det beror på att administrationen vill skydda honom från det kaos som Texasborna utsätts för varje dag. Bidens ungefär 4 timmar långa besök var noga planerat. Han mötte inga migranter förutom ett dussin som var synliga på den mexikanska sidan. Hans vistelse inkluderade inte något besök på en gränsbevakningsstation där migranter som korsar gränsen olagligt arresteras och hålls kvar innan de släpps. Han gav inga offentliga kommentarer. Abbott sa i sitt brev att gränskrisen är ett direkt resultat av Bidens misslyckande med att tillämpa de invandringslagar som antagits av kongressen. Han pekade på en skarp kontrast mellan Bidens administration och den tidigare presidenten Trumps. Han sa att under Trumps tid vid makten uppnådde den federala regeringen historiskt låga nivåer av olaglig invandring. Nu säger Abbott att USA drabbats av den värsta illegala invandringen i landets historia och att den nuvarande politiken för öppna gränser uppmuntrar kartellerna som blir rika på handel med fentanyl och människor. Abbott säger att allt detta sker eftersom Biden bryter mot sin konstitutionella skyldighet att försvara delstaterna mot invasion genom troget verkställande av federala lagar. Han presenterade 5 lösningar för att komma till rätta med problemet. Samtliga är redan befintliga invandringslagar. Abbott avslutade sitt brev med att be presidenten att säkra gränsen genom att tillämpa kongressens invandringslagar. En ny rapport från konservativa tankesmedjor Fakta granskar 10 påståenden från 2022 om en pågående klimatkatastrof. I nyhetsrapportering under 2022 gjordes kopplingar mellan naturkatastrofer och klimatförändringar. Enligt rapporten Climate Fact Check 2022, citat, krockar dessa påståenden med verkligheten och vetenskapen. I rapporten beskrivs 9 större händelser under året och hur de inträffar inom ramen för normala variationer utan vetenskaplig koppling till mänskliga utsläpp eller till och med naturliga klimatförändringar. Den belyser också hur vissa påståenden motsäger sig själva. Stephen Milloy, senior jurist vid Energy and Environmental Legal Institute, säger att mainstream media politiserar dåligt väder. Even just the snowstorm and big cold we had in the United States over Christmas weekend, they're trying to blame that on global warming or climate change. And this is politics, it's got nothing to do with science. Han sa till exempel att nyhetsbyrån AP rapporterade att skadorna till följd av klimatförändringar uppgick till $268 miljarder under året. They go through a number of weather disasters like Pakistan floods and hurricane Ian. They've got nothing to do with climate. Varför är det så mycket skador som orsakas av väderhändelser? The reason the damages are so much higher than they used to be is because there's so much more development in riskier regions, like with, for example, Hurricane Ian in Florida. Now in Florida, we have incredible coastal development. So if you get a big hit from a storm, well, that's going to cost a lot of money. Under året fick AP $8 miljoner för att finansiera rapporteringen om klimatförändringarna. I en AP-rapport från februari 2022 anges att APs enskilt största expansion av nyheter om klimatförändringar betalades genom filantropiska bidrag. Milloy tror att finansiärerna är klimataktivister. Lauren Easton, APs vice ordförande för företagskommunikation, säger i ett mejl till NTD. I samtliga fall är AP transparent när det gäller källan till all extern finansiering och behåller fullständig redaktionell kontroll över allt innehåll. AP skriver att den extra rapporteringen hjälper människor att förstå konsekvenserna och effekterna av klimatförändringarna gällande alla aspekter av deras liv. Elon Musk har tillkännagivit en ny Twitter-policy. De nya riktlinjerna går ut på att följa vetenskapen. Men Musk säger att en del av den processen är att ifrågasätta vetenskapen på ett förnuftigt sätt. Greken Euripides sa att man ska ifrågasätta allting. Men den gamla Twitter-policyn kan bättre beskrivas som att ifrågasätta allt som strider mot regeringens officiella ståndpunkter. Det vill säga, åtminstone enligt David Zweig senaste Twitter-filer med covid-tema. Zweig skrev,
Twitter undertryckte åsikter. Många från läkare och vetenskapliga experter som stod i strid med Vita husets officiella ståndpunkter. Detta resulterade i att legitima slutsatser och frågor som skulle utökat den offentliga debatten försvann. Han säger att läkares och andra personers konton stängdes ner eller utsattes för skuggbanning för att ha twittrat åsikter och bevisligen sann information. Här följer några exempel. Stanfords Dr. Jay Bhattacharya hävdade att covid-nedstängningar skulle skada barnen. Han sa att platser som undvek nedstängningar hade bättre resultat. Places that have followed such a strategy, Florida, Sweden, other places around the world, have done much better in terms of overall health outcomes. Detta ledde till att han hamnade på en trends blacklist som hindrade hans tweets från att trenda. Harvard-epidemiologen Martin Kulldorff twittrade att citat att tro att alla måste vaccineras är lika vetenskapligt felaktigt som att tro att ingen ska vaccineras. De med tidigare naturlig infektion behöver inte vaccinera sig, inte heller barn. Kulldorffs tweet fick etiketten missvisande och alla svar och gilla stängdes av. Den amerikanske kardiologen Dr. Peter McCullough, tidigare vice chef för internmedicin vid Baylor University Medical Center, fick sitt konto avstängt för att han högljutt hade varnat för farorna med hjärtmuskelinflammation i samband med covid-vaccin. Och mRNA-vaccinforskaren Robert Malones konto stängdes tydligen ned för att han ifrågasatte vaccinernas effektivitet. Samtidigt twittrade Musk igår: den som säger att om man ifrågasätter dem så ifrågasätter man vetenskapen i sig själv kan inte betraktas som en vetenskapsman. Den populära kinesiskägda videoappen TikTok har förbjudits från alla amerikanska kongressledamöters enheter. Det är en kopia av en lag som snart kommer att träda i kraft och som förbjuder appen på amerikanska statliga enheter. Här är anledningen till detta. USA:s representanthus uppgav att appen anses vara högrisk på grund av ett antal säkerhetsproblem och måste tas bort från alla enheter som hanteras av huset. Den nya regeln följer på en rad åtgärder av amerikanska delstatsregeringar för att förbjuda TikTok på statliga enheter. I förra veckan hade 19 delstater åtminstone delvis blockerat appen på statliga enheter. Det finns farhågor om att den kinesiska regimen skulle kunna använda appen för att spåra amerikaner och censurera innehåll. USA:s representanthus skickade ett meddelande till personalen om att alla som har TikTok på sin enhet kommer kontaktas för att ta bort den. Och att framtida nedladdningar av appen kommer förbjudas. Amerikanska lagstiftare har lagt fram ett förslag om att införa ett rikstäckande förbud mot appen. Kina kan gå igenom det största utbrottet av covid-19 någonsin. Uppskattningsvis smittas 37 miljoner människor av viruset varje dag, enligt läckta uppgifter från landets högsta hälsomyndighet. Flera nyhetskällor har bekräftat detta. Det är svårt att veta Kinas faktiska siffror när det gäller covid, eftersom det kinesiska kommunistpartiet KKP knappast har varit tillmötesgående sedan pandemin startade. Men enligt läckta protokoll från ett internt möte i Kinas nationella hälsokommission i förra veckan säger tjänstemännen att omkring 250 miljoner människor smittades av sjukdomen under de första 20 dagarna i december. Det är ungefär 18% av Kinas befolkning. Siffran är exponentiellt högre än regimens officiella virusstatistik. Om det stämmer skulle det innebära att Kinas utbrott är det största i världen. Bloomberg och andra medier bekräftade anteckningarna med anonyma tjänstemän som deltagit i diskussionerna. En skärmdump av konferensanteckningar som cirkulerar på nätet visar att viruset uppenbarligen är utom kontroll, särskilt i Peking och i sydvästra Kinas Sichuan-provins. Det verkar ha drabbat över hälften av invånarna i dessa områden. Efter nästan 3 år av sträng noll-covid-policy har det kinesiska folket nästan ingen naturlig immunitet mot KKP-viruset. I protokollet nämns 12 större omikron-subvarianter som upptäckts i Kina. De tre vanligaste är BA5.2, BF7 och BM7.
Hur myndigheten kom fram till dessa siffror är oklart eftersom landet övergav de obligatoriska masstesterna för viruset tidigare denna månad. Siffrorna verkar dock stämma överens med anekdotiska bevis på en kraftig uppgång av antalet infektioner och dödsfall i hela landet, även bland de i eliten inom KKP. Siffrorna stämmer också överens med en analys av forskare från Storbritannien som förutspår upp till 279 miljoner fall i hela landet och upp till 2,1 miljoner dödsfall. Virusvågen har överbelastat bårhus och sjukhus i hela Kina. Experter förutspår en topp i hela landet i januari när tiotals miljoner människor reser över hela Kina för att fira nyår med familjen. Kinas strikta gränskontroller vid pandemier har upphört. Systemet hindrade i stort sett landets medborgare från att resa utomlands under 3 år. Men på måndagen var flygningar sällsynta och flera länder kräver fortfarande obligatoriska negativa covid-19-test för inkommande kinesiska resenärer. Det är de första kinesiska turisterna som anlände till Thailand med ett direktflyg från Kina på 3 år. 200 stycken, och det är en betydelsefull händelse för dem nu när Kinas regering har avskaffat de strikta gränskontrollerna på grund av covid, som i stort sett har hindrat landets medborgare från att resa utomlands sedan pandemins början. Kina öppnades äntligen upp igen den 8 januari med jublande scener från flygplatserna. Detta är en av turisterna. We are very excited to come back to Thailand. We are waiting for 3 years already. Before the COVID, we come here every year. And this time I take my family to come here. Långa köer i Peking när människor ivrigt väntar på att få förnya sina pass. Regeringen säger att den förväntar sig att människor kommer att göra 2 miljarder resor den här säsongen. Men under de första dagarna av återöppnandet är det bara en rännil, inte en flodvåg, inte än. Flygdata visar att det under söndagen fanns 245 internationella flygningar till och från Kina. Samma dag 2019 var det över 2 500. Dessutom är flera länder fortfarande försiktiga när det gäller hur de ska hantera inkommande kinesiska resenärer. Världshälsoorganisationen har anklagat den kinesiska regeringen för att underrapportera det pågående covid-utbrottet inom landets gränser, som överväldigar landets sjukhus och krematorier, medan Peking tonar ner allvaret. USA har infört obligatoriska negativa covid-test för resenärer från Kina, liksom Storbritannien, Sverige, Japan och andra länder. Taiwan meddelade i måndags att nästan 20% av de nyligen anlända från Kina hade testat positivt. När tiotusentals människor lämnar Hongkong för ett nytt liv utomlands längtar många efter en favoritdryck från barndomen. Den har blivit en symbol för stadens kultur och är till och med en del av stadens motståndsrörelse. Teet kallas Sasang Teng. Drycken är söt och innehåller mycket kondenserad mjölk. Nu dyker det upp workshops för att lära proffs att brygga drycken. Milk tea is very important to the Hong Kong people because since we were small we went to Cha Chan Tong with our parents to drink milk tea and have breakfast, eating macaroni and toast. Eric Tam är en 41-årig chef på ett försäkringsbolag. Han bor nu i Storbritannien. I lived in Hong Kong for decades. It would be wrong for me to say I don't miss Hong Kong. I can't fully merge into the British local culture so soon. I always think about Hong Kong. Milk tea definitely helps me reminisce about a part of Hong Kong's taste. Tam flyttade till Liverpool med sin familj i juni. Men innan Tam reste anmälde han sig till lektioner vid Institution of Hong Kong Milk Tea. Han säger att mjölkte är en form av tyst motstånd. To a certain extent, it's keeping our identity as Hong Kongers. When we can keep this food culture and our preference for milk tea overseas, it's like being in a part of Hong Kong. Proteströrelsen i Hongkong har till och med kallat sig själv för en del av en Milk Tea Alliance, efter en lag som tystade eller fängslade den största delen av den politiska oppositionen har över 133 000 invånare fått ett särskilt visum. Dokumentet ger dem rätt att bo och arbeta i Storbritannien och att ansöka om brittiskt medborgarskap efter 6 år. Tack för att du har tittat och på återseende.